God morgon! Nu står vi här igen. Det gör vi. God morgon! Nu står vi här igen och vi håller ett par nya beten. Vad ska vi göra med de här, Linus? Idag ska vi testa lite nyheter från Berkeley, deras Silla-serie. Lite olika hårbeten, crankbait, wobbler, vibrationsbeten, glider och lite swimmers. Så att ja, det är väl det vi ska göra idag, ja, tänker jag. Klockrent. Försöka få lite fisk helt enkelt på de här. Jag tycker vi kör igång. Let's fish! Jag tänker starta med den här, en Silla Glider. Vi ligger just nu på 6,3 meter och inåt blir grundare. Och utåt blir djupare såklart. Eller det är inte så klart, men här är det så. Jag börjar med en lite grundare och kommer kasta lite inåt i början, så får vi se. Men nu tycker jag att vi öppnar den här. Jag valde att börja fiska med den här, en Silla Flanker. Går mellan 1-2 meters djup ungefär. Så nu tar vi första kastet. Let's fish! Första. Ja, lite tror jag. Men. Ska jag starta? Mm. En fisk! På en lite mer djupgående crank. Han gör ingenting. Fredriks lina. Han är liten. Är det fisk? Snurrar in sig i min... Oh, jädra vad han har snurrat sig. Det här gjorde kastlar av allt. Sådär. En liten parvel, första fisken. Sjukt roligt. Ska vi simma hem? Släpper tillbaka den här. Ska vi se vilket bete han tog på också. Helt. Här vill. Tog på den här. Deep crank i färgen perch. Går lite djupare. Vi har sett betesfisken stå mellan 4-5 meter och den här går ner mellan 3-5 meter. Så går utmärkt att kasta faktiskt. Och självklart kör jag på mitt Hornet Stinger Plus med en Revo Beast från Abel Garcia. Sjukt skönt. Jag blev upp till en fight faktiskt, fast den var ganska liten. Han var pigg. Men nu tycker jag att vi tar den till. Efter Linus gädda där så har vi åkt upp lite högre upp i sjön. Passerat väldigt stort stim med betesfisk. Så jag slänger på en Silla Flanker i 11 cm. Den här går ju också ner till 1-2 meters djup när man vevar hem den. Ja, ja. Sitta. Ja. Bra fisk tror jag. Ja, bra fisk. Det här är en jättebra fisk tror jag. Den här är jättetum. Han var inte så jävla stor. Jag tror han kändes tung. Kassle. Silla Lipless. Ner på botten vet du. Smack sa det. Sådär. Min gädda nummer två på Silla Lipless. Aj, sitter hårt där. Över botten. Han har precis käkat en mört eller något också. Jag ser även att han har lite iglar på sig här, så han har stått på botten förmodligen. Men nu ska vi simma hem. Tackar vi för fighten och sen är det Fredriks tur tycker jag. Sådär, har vi ankrat här i en lävvik och ska grilla lite korv. Starta gasolgrillen. Jag kommer köra lite jalapeno och cheddarkorv och lite chorizo. Med lite tillbehör. Så att kan behöva fylla magen nu. Två fiskar upp nu till innan lunch. Så att, jag tror lite mat i magen så kommer vi få lite mer fisk i alla fall.
Så nu kör vi. Sådär, då har vi käkat lite lunch. Korv med bröd. Och vi har lagt oss i en liten grundare del av sjön. För att det är sillarbetarna som går lite grundare, en ärlig chans. Utan vi har stått på lite djupare vatten, 6, 7, 8, 10 meter. Och det är ju svårt för de här betarna som är går grunt. Så att vi lägger oss i den grunda delen och hoppas att det smäller på en. Jag tror att det har blåst på här, som ni hör också. Blåst på här jättemycket nu i 2-3 dagar. Så jag tror att betfisken och de gäddorna kan ha blåst in här lite. Så jag tror att vi kan dra en fin fisk här snart faktiskt. Så tycker att vi kör. Jag börjar med Silla Glider i perchfärgen. Får vi se. En hårt hugg alltså. Men jag tror att det här är någon mindre. Shit, vad det var sög i. Ja, du vet, han står där borta. Helt ärligt alltså. Det är ingen... Nej, men den här är parkerad. Ja, jag hoppas det. Men då får jag nog håva också. Jag ska inte säga för mycket, men... Nej, den snurrar. Kolla på den! Shit, vilken gädda som klev på! Tog den på en Silla Lipless. Kasta ut, lät den sjunka lite grann. Tog några vevtag. Smack sa det! Ska vi ta och mäta den här, eller vad tror vi? Ja, en 85 kanske. Ja, en 85. Rolig vårgädda, den ska få simma hem igen. Tack för fighten! Lite av en favoritfärg måste jag säga. Fire Tiger Lipless. Det är ju ett vibrationsbete. Den går ju väldigt ättrigt. Det är som att öglan sitter på ryggen. Då får ju vattenmotståndet här. Och då vibrerar den. Så det bara känns i hela spöet när man vevar hem den. Och så har de ju fyllt den här med lite kulor. Så den rasslar ju riktigt ordentligt. Ja, men roligt bete. Riktigt roligt bete faktiskt. Det kan jag starkt rekommendera. Jajamän. Yes, där sitter min andra. Den är lite mindre. Den var på 2 gånger innan. Liten rackare. Kolla så fint den sitter. Där har vi den. Massa iglar på sig. Massa iglar. Stått på botten och tryckt in i vassen. Ja. Tack för fighten. Nu simmar hem. Är du med? Fick du med det där? Ja, kör vi vidare. Det blev en rolig eftermiddag nu efter lunch. Se om Linus teorier stämmer. Det har blåst ner i den här viken. Det är mycket betesfisk här nere. Då ställer sig gäddorna där runt omkring. För att få testa de här lite djupgående crankbaiten lite mer så ska vi faktiskt trolla en stund nu. Över det djupa där betesfisken är. Det är svårt att ligga och kasta på dem när det blåser så mycket nu. Så vi testar att trolla lite. Får vi se om det klipper på något. Det är ju betesfisk på de vi vill ha här. I den här sjön lever den här farligt faktiskt. Men ja, en fisk i alla fall. Man ska glädja sig alla, den här kan bli stor en dag också.
Han får simma hem, lille vännen. Kontrollning. Jajamän. Det var roligt, jag låg typ och sov här framme i båten. Jag hade lite ont i ryggen så jag låg och vilade lite och Fredrik körde båten. Och sen sa han, det blir grunt här så jag svänger ut lite. Så sa det bara dunk. Så trodde det var botten först. Men det var en liten parvel. Kul. Jag är som svart sjunker. Kanske får lite mer Mario. Han får ju stora fiskar så att får se om det hjälper. Ja, då klev det på en liten hackare. Vi kör lite trolling direkt efter lunchen. Litet, ättrigt. Är det? Ja, det kan vara. Så jag har ju inte jättestort bete på. Här är gädda. En liten rackare till. Kul ändå. Kunde lika gärna varit en abborre. Den är ju jätteliten. Och iglar på hela ryggen. Men tack för fighten. Linka. Jajamän. Så där, då har vi fiskat färdigt med de här betena från Berkeley för idag. Fredrik fick ju faktiskt två fiskar på den här. Lipless. Riktigt roligt. En finare gädda faktiskt. Störst idag. Så det var roligt. Så det här betet var helt klart godkänt. Något bete jag tyckte gick väldigt bra. Både när du kastade den och när du trollade den var den här. Deep Crank. I den här stora modellen. Här i färgen Perch. Mycket rassel, fin gång. Så det här kommer de få åka på fler gånger. Speciellt när vi trollar. Sen har vi lite andra bete som vi har kört med. Och den ena är den här. Flanker. Som också har gått väldigt bra. Jag tycker alla beten har gått bra. Men Liplessen och Deep Crank har ju varit de beten som har levererat fisk i alla fall. I lite olika storlekar och färger. Men det här betet kan jag slå ett slag för faktiskt. Sjukt roligt att Berkeley äntligen kom med en jerkbait eller en glider. Så att den här borde ni verkligen spana in tycker jag. Fin gång och det som jag sa innan, det jag älskar med den här är att även om du får ett löv eller lite gräs så behåller den fortfarande gången som många andra jerkbaits kan tappa faktiskt. Men ja, med det sagt så har ni tittat om denna sätt. Glöm inte att tumma upp klippet och prenumerera på YouTube-kanalen. Så ses vi i nästa film. Let's fish!